Säg till honom vi ska hjälpa dig. Jag ska bara se. Gjorde Viktor först. Alltså en fot mot trädet, en fot mot stenen. Hej och välkomna till I Just Want To Be Cool! Sista personen som lämnar den här stenen får den! Och Jennifers Mystery Box! Mystery Box! Det kan vara vad som helst i den här Mystery Boxen. Det kan vara 10 miljoner kronor! Men fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Då kör vi! 3, 2, 1! Vad gör du, Emil? Va? Vad gör du? Nej, men jag skiter i den tävlingen. Det känns fett och värt. Vadå, vill du inte ha stenen, Emil? Vill du inte ha en sten? Nej. Men ja, lycka till för er två. Emil! Men Emil, en sten, Emil! Emil! Vi ska ju spela in den här episka videon nu! Stenvideon! Emil! Jennifer! Vill du följa med och hänga inomhus, eller? Jajamän! Det är fett varmt där. Emil! Sten! Fuck you! Sten! Var det du som kom på den här idén? Ja. Tänker som, vad fan är det här för jävla idé alltså? Mr. Beast liksom. Jo, men han har ju typ så här Lamborghini och sånt där man får. Nu börjar jag faktiskt fundera på här. Varför vill jag ha en sten? Mm. Den här går inte ens att flytta på. Mm. Tänk inte de tankarna. Sten! Bobbling! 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 Nu har Viktor och Joel varit uppe på stenen i 5 minuter och det är dags för den första tävlingen. Det ni ska tävla i är bobbling och det ni ska göra är att kasta de här två huvudena på mina fina bobblingkäglor jag har ställt här borta. Den som lyckas få ner mest bobblingkäglor vinner vattnet. Är ni inte törstiga? Vi har varit här i typ 5 minuter, Emil. Ja, hur mycket är det? 6 liter vatten. 6 liter? Eller är det 2 liter kanske? Bobbling! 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 Vad jag vet så behöver jag typ 1,5 liter vatten per dag för att överleva. Så ifall jag får de här vattenflaskorna så kan jag vara på den här stenen i typ så här 5 dagar. Det är ju bra att hålla sig hydrated. Stay moist, kids. Bobbling! Den första deltagaren! Joel! Okej, jag får ett kast på mig, eller? Ja, klassiska bobblingregler. Klassiska bobblingregler. Käglor! Här också! Nästa tävlande! Viktor! Han hade ner! Miss! Yeah! Vilken miss! Käglor! Vilken miss! Ja, yeah! Ah, nice. Jävla massa vatten du har där, Viktor. Ja, där står hon bra. Så? Där står hon fint. Ska du bli gott, Viktor? Ja. Nej, Viktor! Oh! Du kanske kan sträcka ner foten typ och fiska upp i den vattenflaskan. Viktor, Viktor, Viktor. So the tables has turned. Nej! Nej! Jag kunde ha gett dig den! Alltså det känns lite jobbigt liksom att jag, Joel och Viktor inte kan komma överens. De vill bara vara ute hela tiden och kämpa hårt och bli blöta och kalla och verkligen göra allt för att videon ska bli så bra som möjligt. Men det tycker inte jag är så kul. Jag tycker det är mycket roligare när man laddar upp videon och alla kommentarer och likes väl trillar in och siffrorna skjuter i höjden. Kan vi inte bara hoppa till det steget direkt? Geti, du är en så bra lyssnare. Fuck you! Ara, ja? Jag kommer få en asbra idé. Kan vi inte köra sånt här timelapse så det känns som att vi är på stenen länge? Vad var det där? Men det var timelapse. Men den varade ju typ i 1 sekund. Det var ju väldigt kort. Mr. Men Mr. Beast har timelapse på typ 10-15 sekunder och det känns som det är fett lång tid som går då. Kan det är lång tid. Gör timelapse längre bara, Ara! Ja, men okej. Okay. Men nu filmade du ju bara! Ja, det ska gå snabbt! Exakt! Det ska snabbspolas! Det gör ju inget. För att det ska gå, ja. Måste ni röra på er och få det så. Ja, men då gör vi det! Då gör vi det! Säg det då! Och lägger, så kan vi lägga till någon sorts timer där nere så det känns som det går flera dagar kanske. Ja, alltså ja. Ljuger. Ska vi ljuga? Nej! Det har nu gått 10 minuter och det är dags för tävling nummer 2. I nästa tävling så har vi ett pris som jag inte tror kommer locka lika mycket. Men kanske kan vara intressant för någon av er. Ja. För den här gången ska ni nämligen tävla om denna sittdyna! Alltså den där vill jag på riktigt typ ha. Ja. Okej, hur går den här tävlingen till? Hur vinner ni denna sittdyna? Yeti! Kom in! Jag har tagit med mig min goda vän och terapeut Yeti.
geting som ni vet lägger ju ägg. Så geting har lagt lite ägg här. För att fråga, är äggen befruktade? De är befruktade. Okay. Geting kommer kasta de här äggen på er. Den av er som först lyckas fånga ett ägg vinner syttdynan och vårdnaden av getibarnet som fångades. Hej hej, jag är ett av getis ägg och jag hoppas jättegärna att jag blir ägget som fångas. Jag kan hjälpa till en och andra. Jag nådde inte bara duktig. Tävling 2 går ut på att geti kommer sula sina befruktade ägg mot oss och vi ska försöka fånga ägget, för då får vi en skön syttdyna som man kan på. Det har varit på låtsas fram till nu. Nu är det fucking blodigt allvar. Låt tävlingen börja! Okej, ta det chill nu, Jete. Ta det chill. Kasta allt vad du kan. Fuck. Hårdare, Jete. Du kommer förstöra. Hårdare. Fuck. Kasta ordentligt. Fuck. Det är bara dina barn. Nej, men vilka, vad gör du? Kasta. Åh! Oh, en höjdboll. Ägget överlevde. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Nej, vi har det ju. Vi har det. Men vad? Det var ju tvåhandslira! Oh my god, Geti, vad gör du? Geti, vad fan! Grattis Joel, din vinst! Ja, tack! Men just det där är... Det är mina föräldrars sittdyna och det är bäst om den inte blir smutsig. Men det är ägg över hela stenen. Och oavsett om du hittar något ställe där inte ägg så får den helst inte bli blöd. Får jag använda den här överhuvudtaget? Alltså, egentligen, jag tror att det egentligen är bäst att jag tar tillbaka den. Men... Fuck you! Vad? Vad tror du finns i Jennifers mysterielåda? Ja, vad tror du kan finnas i den? Kanske någon... En sten kanske. Varför skulle du vilja ha en sten? Ja, fint. Finner ni en sten? Men du kan ju bara gå ner på marken och hoppa ner, ge upp och ta en sten från marken. Det får man inte, det är ju naturens sten här. Ja, jag tror att det är någonting bättre än en sten, det måste det vara. Typ guld eller diamanter eller någonting. Också former av stenar alltså. Så jag är sjuk i huvudet för jag vill ha gråsten och du vill ha gulddiamanter. Vet du vad Viktor, om jag vinner och du ger upp nu, så det finns gulddiamanter och en gråsten. Då kommer jag vara så givmild att jag ger dig gråstenen. Tror du att jag skulle gå på det eller? Jag är inte dum i huvudet alltså. Jag är inte dum i huvudet, Joel. Nej, jag märker det. Geti. Du är så himla skön. Borde inte du och jag starta en sketchgrupp istället? Så skiter vi i de där dumma Joel och Viktor. Och så kan vi göra lite sketcher. Om att vara inomhus. Och hur skönt det är. Fem saker man kan göra inomhus med Emil och Geti. Spela piano. De ska. Lidda efter mat i kalla kylskåpet. Simulera regn i dukhandene. Önska om du var utomhus. Vara utomhus. Men du Geti, det känns det här verkligen som att det blir bra liksom. Sketchen skulle ju handla om fem saker man kan göra inomhus och nu är vi ju bara utomhus liksom. Och det känns ju som att alla sakerna bara handlat om att det är nicer att vara utomhus än inomhus. Åh nej, Geti! Förlåt, Geti! Ja, men blev det där bra då? Alltså, Geti sprang iväg. Jag vet inte. Alltså det är den här liksom. Det här skämtet med hårfönen, jag fattar inte riktigt vad var grejen. Ja, det skämtet. Nej, men jag tyckte att det bara kunde vara lite kul så att Geti står och filmar med hårfön liksom, att det är så här. Det där är ingen kamera. Haha, Geti. Nej, det var inte kul. Nej, men det var ingen kul. Nej, det var Joel, vi drar. Det här blir inte vidare. Alltså jag vet inte. Vad tyckte du? Det var inte. Nej, jag tyckte det var fett nice det här skämtet med hårfönen. Jaha, ja. Okej. Okay. Eller vad tyckte du, Viktor? Ja, men det här är ju askul tycker jag. Lite. Ja, men fast det känns så här, vi kanske behöver lite upprepa något sånt nu så att vi kanske ska... Ja, kanske bäst att vi drar tillbaka till stenen och gör klart videon. Ja. Fuck you! Våra kära deltagare, Viktor och Joel har nu varit uppe på stenen i hela 15 minuter. Och det är dags för den tredje tävlingen. Priset i den tredje tävlingen är denna Billys pizza som kan bota hungern och irritationen. Har du värmt den? Har du värmt Billys pannpizza? Vi står 2 minuter i mikron, det är för att man ska värma en. Två minuter smak. Sugna? Ja, ge den bara. Ta den då.
tredje tävlingen går ut på att man ska ta Billys panpizza. Man kommer ju glida ner här. Det är ju det som han vill. Han vill ju att nu, han vill själv att det här ska sluta. Och han vill att det glider ner. Jag känner hur min ork börjar ta slut. Vi har ändå varit här uppe i en kvart utan vatten och mat liksom. Hej hej, det är jag som är Billys panpizza. Och jag är priset i dagens tävling. Jag är väldigt glad över att få äran att vara pris. Ja. Klara, färdiga, gå! Okej, man kommer glida ner här. Vänta, jag kan använda fötter. Vi gör så här, Viktor. Jag hissar ner dig. Du tar pizzan och vi delar på priset. Vi har valt att samarbeta och jag kommer mofasa Viktor så jävla hårt. Jag håller dina fötter, hissar ner dig, du tar pizzan, vi delar på priset. Vi delar på pizzan och vi ställer lådan. Nej, men vadå, ni kan inte samarbeta? Vi samarbetar. Viktor, jag hörde honom öva på att säga länge leve kungen på andra sidan stenen. För... Jag skulle aldrig... Länge leve kungen! Men den dör, för den märker jag mina fingrar. Akta marken! Okej, jag har den! Ge mig pizzan! Ja, jag har den! Vi har en vinnare! Grattis Joel! Kom ner Joel, grattis! Yes! Innan vi ska kolla vad som finns i musik... Så vill vi säga till er att prenumerera jättegärna, gilla videon och så varför inte titta på en till video som finns här. Nu ska vi se vad är som är i lådan. Det är en värmefilt. Fan, jag ska gå hem och värma.